Ja, nu är det mindre än 2 månader kvar innan det är dags för Elitloppet. Och sån här dag ute på Sovalla, solen lyser på, värmen är antågande och också grönskan som ni ser. Då får man lite lätt Elitloppskänsla. Och det får man också kanske när man tittar på den första avdelningen till veckans V64-omgång. Ett sprinterlopp, en av de här testloppen man har då inför V64. Darster F's lopp, Darster F som själv var med i Elitloppet, vann försök, två i finalen en gång, vann ett Consolation när man också körde det. Det gör man ju inte numera. I den här första avdelningen tror jag att Scarlett Dino kommer upprepa den seger han tog här för ett par veckor sedan. Han har läget, han kommer komma förbi Clear Sign från början. Jag tror nog att Svanstedt även den här gången väljer att släppa. Han valde ju att släppa senast. Och då tror jag att Scarlett Dino har alla möjligheter att styra loppet runt om. Nummer 3, Bobtail, kommer få det tufft utvändigt. Ni vet själva hur Scarlett Dino ligger på. Och framförallt så tycker jag att Scarlett Dino blir starkare för varje start. Och därför tror jag att han har goda möjligheter att leda den första V64-avdelningen runt om i denna omgång. Då hoppar vi vidare till den andra V64-avdelningen. Och jag tror också man kan hitta ett singelsträck här i nummer 6, Lord Arrow. Lord Arrow, han värmde strålande senast inför sin start på Halmstad. Gick också till ledningen men tappade travet fullständigt. Testade sparfota runt om. Funkade inte den gången. Vi får se vilken balans Åke Svanstedt väljer den här gången. Jag tror nog att i alla fall att han kommer välja rätt balans. Och då tror jag också Lord Arrow har mycket goda möjligheter att leda det här loppet runt om. Finns en häst som är starkt motbud, det är nummer 12, Miracle Avec. Han står på tillägg, han får göra den tunga vägen runt om. Och som ni själva säkert har noterat, vi börjar komma fram till våren. Vi börjar komma få snabba banor. Man ska satsa på hästarna i ledningen. Därför tror jag att Lord Arrow har en klar fördel gentemot Miracle Avec. Och därmed har ni vinnaren i den andra V64-avdelningen. Vi hoppar vidare till den tredje V64-avdelningen och här har vi en häst som jag gillar väldigt mycket. Nummer 8, City Hall, och han staplar ju segrarna på varandra. Jag tror också att han kommer få den femte segern i rad. Ni vet själva hur svårt det är att vinna 5 lopp i rad. Men jag tror att City Hall är kapabel att lösa den uppgiften. Trots att det finns ett par vassa motståndare. Framförallt 5 Ladies Man då, som kanske gillar distansen. För det är någonting som jag oroar mig över. Det är möjligen distansen om City Hall skulle vara lite hetsig. Men jag tycker att han sett så lugn och samlad ut på slutet. Och kapacitetsmässigt, ja, då är jag övertygad om att City Hall är huvudet högre än sina konkurrenter i den här tredje avdelningen. Så att det här är för mig i alla fall omgångens bästa singelsträck. 8 City Hall i V64 avdelning 3. Hoppar vi vidare till den fjärde avdelningen, det är flexloppet. Det är ett sprinterlopp, 1600 meter voltstart, och jag tycker två hästar ska göra upp om det här. Nummer 6, Singularity Hanover, och nummer 7, Alfa Degato. Den förstnämnda gör debut i regi Åke Svanstedt, har ju aldrig vunnit lopp ännu. Ni vet själva att det kan hända lite extra där, den har gjort bra jämna prestationer. Men jag väljer ändå att ta mitt vinstbud på nummer 7, Alfa Degato, för den övertygade väldeliga senast. Och lilla systern till Gassa Degato, den gamla derbyvinnaren, verkar vara inne i en mycket positiv utveckling. Och jag tror Konrad Lugauer bara sänder fram och kör hela vägen. Och den hästen visar lite startsnabbhet, det har inte Singularity Hanover gjort ännu. Därför är nummer 7, Alfa Degato, Konrad Lugauer, mitt vinnande förslag till den fjärde avdelningen på B64. Då är vi framme vid den första dagens dubbelavdelningen, och här är vi också en jätteklar favorit, samma konstellation som mitt singelsträck City Hall, nämligen Örjan Kihlström, Roger Wahlman, nummer 2, Proud Philip. Men jag väljer att gå emot Proud Philip, för andra spåret här oroar lite grann för mig. Det är klart att man har en bra chans om man går felfritt, men det kan bli galopp här och det kan öppna upp för skräll. Och ska det bli några pengar i den här V64-omgången, då får vi nu börja jobba på ett par skrällar här på slutet. Skrällförslaget här, det är nummer 3, Muscle Rose, som inte har fått till det på slutet. Anledningen till att jag tror på honom, det är att jag tror att han funkar bättre när det blir lite varmare ute, och det är lite värme på gång. Dessutom ett bra läge här, och han gjorde en klart godkänd insats senast i sin comebacklöp och ska gå fram ytterligare med det loppet i kroppen. Därför hoppas jag att Erik Adelsson, som har form på grejerna för dagen ihop med Stig och Johansson, styr in min lilla skräll här då, nummer 3, Muscle Rose.
och så att vi får lite värde vad det gäller V64. Då är vi framme vid den avslutande V64-avdelningen och ett mycket högklassigt lopp är det som avslutar. Till exempel årsdebuterar ju både 1 Ibiza Broline och 12 Star Allentown, hästar med mycket god potential. Dessutom har vi formvarande nummer 3 Tiffany Brodda från bra läge. Men min vinnare, det får bli nummer 7 Lamborghini ST. Hästen gjorde ju mycket bra senast och han blev, som ni säkert känner till, lite överfallen i ledningen den gången. Den häst jag gillar, han visat god inställning annars till sitt tävlande och han kämpade på bra senast också utan att räcka längre då än till en fjärde plats. Men med det loppet i kroppen och lite körning och så kanske lite ringrost från en del andra utav konkurrenterna här i V64-avslutningen så kan det räcka till segern här gången. Så 7 Lamborghini ST, det är mitt vinnarförslag i den avslutande V64-avdelningen. Vi är därmed nöjda den här V64-omgången. Vi påminner att på fredag här på Sovalla kör vi lunchstav. Det är både V4 och V5 då. Så det brukar alltid vara trevliga luncher. Ni ska passa på att komma då om ni inte nu kommer redan på onsdag då. Och så får ni höra på mina värmningstips om ni kommer till Sovalla som vanligt. Därmed tackar jag för mig denna omgång och på återhörande nästa vecka.